Hej, idag ska jag prata om den här boken som heter Zlatan. Och det här är en typ serie. Och serien heter Fotbollsstjärnor. Och det är inte en sån här serie som bara pratar om Zlatan. Det finns olika fotbollsspelare den pratar om. Det är tre. Det står tre här. Pogba, Neymar och Ronaldo. De tre finns också. Som jag tror jag kommer läsa dem också. Men nu kommer vi till den här boken. Författaren är Matt och Tom Oldfield. Och jag kommer läsa texterna bakom. Sen kommer jag prata om den här boken. Nu har du tre varningar. Ut ur klassrummet, ropar hans italiensk lärare. Zlatan blev ledsen men älskade att spela cool. Det skiter väl jag i, sa han på vägen ut. Jag lär mig allt detta när jag är proffs i Italien. De flesta är eniga om att Zlatan Ibrahimovic är Sveriges mest framgångsrika fotbollsspelare genom tiderna. Följ hans resa från uppväxten i Rosengård till Ajax, Juventus, Inter, FC Barcelona, Milan, PSG, Manchester United och livet som en superstjärna. Och nu kommer jag att prata om den här boken. Så det börjar med att, eller jag kan säga en grej. Jag pratade ju om Zlatan-boken förut, så jag kommer prata mer om Zlatans personligheter, hur han var i olika klubbarna. Så vi kan börja så här. Zlatan, hela tiden var han kaxig. Så om någon skulle säga skitsnack mot han, då skulle han vara kaxig tillbaka. Och som jag läste här, nu har du tre varningar ute i klassrummet. Där var Zlatan kaxig. Han sa, jag bryr mig inte. Jag kommer ju ändå lära mig det när jag är i Italien. Men det var skitsnack det Zlatan sa. Ingen skulle ju tro att han skulle bli fotbollsproff i Italien. Men det var ju exakt det han blev. Så det är ju det väldigt roliga med det här. Och Zlatan börjar i NBA. Sen går han till ju... till slut går han till Malmö FF. Och i Malmö FF, alla tror han är annorlunda. De gillar inte att han dribblar hela tiden. Han vill testa finter och allt sånt. Han kollar på Bobeto, Romario, Ronaldo, brasilianska spelare, alla tre. Och så kollar han på trixen och så tänker han att de ska jag använda. Och han gör ju väldigt många mål. Han blir kaxig. Men han försöker, i Malmö FF försöker han bli bättre. Så han försöker att inte bli så jättedum. Sen kommer han ju till Ajax. Där försöker han också bli väldigt bättre. Bara han känns, så Zlatan känner att det här är typ som en skola. Man måste göra så, typ så. Och Zlatan slutade i skolan också. För att han gillade skolan, men han ville inte stanna längre där i skolan. Och då är det så att Zlatan kommer till Ajax och där försöker han... det känns som en skola. Sen kommer han till Juventus. Nu byter han, man kan säga att han byter mentalitet. Han blir mer kaxig och han tar för mycket på sig. Vill alltid vara super super bra. Så att det gör så att han kan bli dålig ibland. Men han har lärt sig grejer från Italien. Och nu ska han komma till Inter Milan. Det första han sa, jag kom hit utan en scudetto, alltså en italiensk klubb från eller Inter Milan. Han sa inte det här, men man kunde förstå att han typ sa det här. Jag kom inte till Inter Milan. Jag kom till Inter Milan utan att Inter Milan hade inte fått en scudetto på, eller en italiensk klubb på väldigt länge. Och då när Zlatan kom dit, första året Zlatan kom dit, då vann han italienska kuppen. Och den heter Scudetto, tror jag. Och han... Alltså jag kommer säga Scudetto ibland och så.
Och han får, han blir väldigt kaxig. Och såklart kommer det också en som en tränare som heter Mourinho. Och där blir han mer typ kaxig. Han är sån som han brukar. När han blir arg då kör han mycket bättre. Och såklart alla försöker ju provocera han. Göra så att han blir arg. Men de visste ju inte direkt att han, när han blev arg då körde han bra. Så då är det så att han kommer till Barcelona. Det är som att han har bytt personlighet helt plötsligt när han kommer till Barcelona. Han vill veta vad tränaren tycker om han, så personligen. Inte om att han är världens bästa anfallare i världen just nu. Inte typ så. Så han har nästan ingen kaxi längre i sig i Barcelona. Och efter en säsong, han gillar inte det här längre. Barcelona var hans favoritklubb när han var liten. Och vad händer nu? Pep Guardiola vill tänker så här. Du får stanna om du vill, men jag kommer sätta dig på bänken. Så Zlatan säger, okej. Okay. De gjorde ett trick med så Mino. Mino är typ Zlatans agent. Zlatan och Mino sa till alla, jag vill gå till Real Madrid. Och då hans pris sänker och sänker och sänker. Och då blir han köpt av AC Milan. Och i AC Milan, det är som att han växer upp ur en dröm. Bara, vad har hänt? Inte kolla runt direkt, men man bara, vad har hänt? Eller inte direkt vad som har hänt, men det känns som att han har vaknat upp ur en dröm. Och nu ska han vinna Serie A direkt åt Milan. Så AC Milan, inte Inter Milan. Och han, nu kommer han tillbaka och nu är han superkaxi. Så han började kaxi, han gick ner, nu är han superkaxi. Nu kommer han på högsta. Men då är det så att han vinner cupen, så Scudetton åt AC Milan. Men AC Milan vill att Zlatan ska komma iväg, eller inte vara längre i klubben. Och då är det så att Zlatan bestämmer, han vill gå till England. Han vill testa något nytt. Han har varit i Sverige, Nederländerna, Italien och Spanien. Nu vill han komma till England. Och i England kör han i Manchester United. Efter två säsonger, han är ju fortfarande ganska kaxig. Efter två säsonger, han vill inte köra där längre. I Manchester United, han vill inte köra där längre. Och då kommer han till PSG. Det var pappa och jag brukar prata ibland. Och pappa säger, det var Zlatan som gjorde PSG känd. Och sen kom ju också David Beckham in i PSG. Men det var efter Zlatan hade kommit. Och första året där hade han vunnit League 1. Så League 1 heter det på engelska. Men på svenska säger vi League 1 i Frankrike. Så, han kör på toppen. Han kör super bra Zlatan. Men han ska börja i ett nytt lag som heter Los Angeles Galaxy. Och det var där den här boken slutade. Men jag kan läsa vilka kupper han har typ vunnit. Men jag kommer inte läsa hans individuella kupper. I Ajax vann han Eredivisie, den nederländska ligan. Så två gånger. Vi kan ha fingrarna uppe tillsammans så kan vi räkna hur många kupper han har vunnit så där. Eller om ni inte vill så läser jag nu bara. Juventus Serie A två gånger. I Inter Serie A, så den italienska kuppen, tre gånger. I Barcelona La Liga, FIFA klubblags VM 2009. I AC Milan Serie A. I Paris Saint-Germain, här har han vunnit väldigt många kupper. Ligue 1, 1, 2, 3, 4 gånger. Copa de France en gång. Copa de la Ligue, 1, 2, 3. FA Community Shield 2016.
engelsk ligacupmästare 2017, Europa League-mästare 2017. Jag tror det här är fel. FA Cup, Community Shield och engelsk ligacupmästare, Europa League-mästare. De var ju Manchester United säkert, men Manchester United var inte med här. Men det var faktiskt hela den här boken, och den här boken är väldigt bra, väldigt spännande. Jag rekommenderar den väldigt, väldigt, väldigt mycket. Och den här andra Zlatan-boken, I am Zlatan Ibrahimovic på engelska, och på svenska jag är Zlatan Ibrahimovic. Och min nästa bok är en engelsk bok, tror jag. Och hej då!